Vi har Voxbox här och vi ska prata med Jytte Guteland som är Europaparlamentariker för Socialdemokraterna om det aktuella politiska läget. Välkommen Jytte. Tack. Vad är de stora frågorna och det stora politiska löpet och diskussionen här i Europaparlamentet nu idag? Just i det här ögonblicket så startar nu en debatt som jag också ska in och lyssna till om den situationen som har härjat EU både det här året men framförallt den senaste veckan med terrorattentatet i Paris och sen fortsatta hot i flera av våra städer. Och det kommer ju handla om kortsiktiga lösningar men också om vilken långsiktig politik som krävs för stabilitet och trygghet för våra invånare men också för världen. Hur är diskussionen? Är människor rädda här? Är de politiska företrädarna oroliga? Finns det risk för att man tar överilade beslut? Jag tror att många företrädare här i parlamentet försöker att hålla en saklig diskussion och se till att även liksom där hjärtat är med så finns också en förmåga att tänka långsiktigt. Vad får politiken för konsekvenser för människor och för det aktuella eller för framtidens säkerhetsläge? Mm. Så att det inte känslorna styr politiken på ett sådant sätt så att man till exempel tar överilade beslut som kan innebära att kanske hotet förstärks i framtiden ytterligare. Så att det är viktigt att hålla känslan ska finnas där för att det här är allvarligt, för att det här drabbar människor. Men att man också ser till att politiken syftar långsiktigt till säkerhet för människor. Också värna den demokrati och den frihet vi vill se inom EU. Det säkerhetspolitiska läget är ju väldigt spänt idag. Det kan vi se, dels ser vi terrorn, men vi kan också se att igår sköt Turkiet ner ett ryskt plan. De hävdade att de hade kränkt Turkiets luftrum. Ryssland hävdade att de var på syrisk mark eller ovan i syrisk luftrum. Och NATO hade möte igår. Det är ju ett väldigt spänstigt säkerhetspolitiskt läge. Dels när det gäller internt med terrorn men sen när det gäller hot utifrån och EU och kopplat till NATO också. Hur tänker du om det och hur märker du utav det som sker i omvärlden här i parlamentet på den biten också? Jag tror att ett sätt det märks av är att många som förstår vikten av att politiken är inriktad på att det är en komplex situation som beror på flera olika parallella händelseförlopp och även geopolitiska liksom makt och ekonomiska beslut också utanför EU. Så att det handlar väldigt mycket om att kunna tänka hur uppnår vi långsiktigt en politik för att ta EU framåt och stå upp för vår demokrati och vår frihet för våra invånare. Och då är den här typen av enkla sanningar om vi och dem eller det polariserat i två grupper eller den typen av populism eller eventuellt rasism som kan frodas i det här svåra läget. Det riskerar tyvärr förstärka och förvärra problemen långsiktigt. Men samtidigt, just eftersom situationen är komplex så är den inte heller lättförklarad i 3 sekunder på Aktuellt. För det handlar ju mycket om maktintressen. Hur ser säkerhetsläget ut i Syrien exempelvis? Och det finns inte enkla lösningar. Konflikten i Mellanöstern har ju drivit på väldigt mycket av politiken den senaste tiden. Terrorn ytterligare innebär inskränkningar. Nästa vecka så har man det stora miljömötet, den stora miljökonferensen i Paris. Och attacken i Paris har ju redan påverkat. Hollande gick ut och pratade om att man skulle liksom ta den här stora konferensen vid ett senare tillfälle, men det backade han på sen. Istället så har man förbjudit frivilliga organisationernas demonstrationer och möten i samband med det här. Så det är ju redan har blivit inskränkningar runt omkring miljökonferensen. Hur tror du terrorhotet påverkar utfallet utav miljökonferensen?
Ja, vi måste ju kämpa för att det inte ska påverka utfallet av de klimatbeslut som blir fattade och även den långsiktiga klimatpolitiken. Det måste verkligen vara målet för alla medlemsländer att det inte får styra dagordningen. Men däremot, det är klart att världsledarna är bestämda på att mötet ska bli av och det är bra. Men jag tror att det också är naturligt att det kommer ske vissa säkerhetsarrangemang som begränsar i vissa avseenden det här stora klimattoppmötet. Det tror jag tyvärr är en effekt som vi får förvänta oss. Du har ju en väldigt tung roll. Du är den enda svensken som har en ordinarie plats i miljöutskottet här i Europaparlamentet. Du är också skuggrapportör när det gäller utsläppsrättigheterna. Vad förväntar du dig utav, vad vill du ha ut, vad är det viktigaste som man ska komma överens om när man träffas nu i Paris? Jag hoppas att förutom det målet om 40% utsläppsminskningar till 2030 så hoppas jag också att man spänner bågen ytterligare och får ett långsiktigt mål som är ännu mer ambitiöst eftersom forskarvärlden är enade om att det som ligger på bordet inte kommer räcka om vi vill nå 2-gradersmålet. Och jag tror att om man lyckas med en högre ambitionshöjning på längre sikt, alltså om man verkligen ökar ambitionerna, då kommer det också leda till att när vi förhandlar utsläppshandeln här i EU så får vi en klimatpolitisk press att vi verkligen ska göra vår utsläppshandel ännu bättre och uppfylla ännu mer målet att vara ett starkt klimatpolitiskt verktyg. Världens länder har ju fort skickat in vad de tänker att det här klarar vi utav. Och när man sen lägger ihop det här så visar det sig att det räcker ju inte riktigt. Utan det krävs ju mer åtgärder. Ja. Hur tänker du att man ska öka pressen på samtliga länder? Vad är det viktiga? Jag tror, förutom detta med att lägga till ytterligare ambition när det gäller det långsiktiga målet, så tror jag att det handlar om att det här som man har pratat om, att var femte år så ska man ha en mekanism som ökar ambitionen för världen. Och jag tror också att den andra svårigheten som diskuteras hur man ska göra handlar om klimatfinansiering. För att få alla länder att ställa upp. Och här måste vi få till en ordentlig klimatfinansiering. Så att de länder som inte är på det välståndsnivå som de flesta länder i EU är. Att de också har en chans att hjälpa till och stå upp för klimatpolitiken. Ja, då ska vi tacka dig för den här, att du tog dig tid. Och vi kommer återkomma i frågan och så får vi höra vad du tyckte när klimatkonferensen har varit. Tack. Och därmed avslutar vi. Tack.